Melodi nummer 1. Polisman. Tappade fången. Det här kommer du ångra, ångra. Tappa bort fången när jag trillade. Måste hitta honom, vad kan han vara? Ringer på hjälp och letar vidare. Och chefen får veta, blir det jag som får ett löneavdrag. Melodi nummer 2. Trolleri VB. Magishow. Välj ett kort ur handen. Blundar lite fort. Sen tar jag och blandar, blandar, blandar. Är det ditt kort? Var det inte spader? Är du seriös? Kan jag inte trolla, trolla, trolla? Melodi nummer 3. Åh nej. Rödljus. Nu blev det rödljus. Lär vänta länge. Kommer stå här idag. Borde haft ett paraply. Och det är rödljus. Kan det bli grönt nu? Det blir alltid så här. Hinner inte fram i tid. Nu blev det rödljus. Rödljus. Melodi nummer 4. Vi har blå. Säljer tiger. Alla tiger kvar, jag knackar dörr. Har sytt det här för hand. Vill du köpa lite grann? Klassen ska samla pengar till en klassfest. Jag har inte sålt mest. Vet inte hur man gör. Har även den i blå. Melodi nummer 5. Stressa Novas. Vi vänder tillbaka. Tyst annars så vänder vi tillbaka. Jimmy, sluta skrika, sluta slåss. Ja, vi kommer stanna snart och äta. Tror jag får en psykos. Sitt bara still och gör nu som jag säger. Eller ska ni hoppa av och gå? Har ni ens packat era grejer? Jag ger upp nu. Melodi nummer 6. Jenny sover. Klockan är 5:05. Har min mobil igång. Ska spela natten lång. Men mamma tror att jag sover. Öppen dörr. Hoppas hon inte hör vad jag istället gör. För mamma tror att jag sover. Tror att jag sover. Melodi nummer 7. Strikus och Spartinus. Spärr. Titta bara på mig nu, se och lär. Jag finns inte här. Kommer få en strike utan besvär. Det gick ju så där. Jag får ju ett kast till. Ta den, jag svär. Kolla en spärr. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Vilket bidrag tyckte du var bäst? Kommentera nedanför. Och vill du se förra veckans parodi så kan du klicka här uppe. Och vill du se nästa veckans parodi så prenumerera på kanalen så att du inte missar deltävling 4.